Hej och välkommen till den här presentationen som är en introduktion till historiska källor. Historiska källor är basen för all historisk kunskap vi har, och i historiekurserna ingår att man ska stöta på och kunna använda sig av historiska källor. Och då behöver vi gå igenom lite vad det är för något och hur man kan tänka när man ska använda sig av historiska källor. Och jag tänkte börja den här presentationen med en bild av en klassisk saga om de fyra blinda och elefanten. Fyra blinda män i den här berättelsen som försöker förstå sig på vad en elefant är. Och som den här bilden visar då, så när de famlar och försöker få tag på den här elefanten för att kunna få reda på någonting om vad en elefant är, så greppar de tag i olika delar av elefanten. Någon griper tag i liksom kroppen, någon annan i ett ben, en tredje i en svans och den fjärde i snabeln. Och det här leder till att de får väldigt olika information om vad en elefant är för någonting. De drar olika slutsatser utifrån de intryck de har fått av elefanten och får därmed väldigt olika uppfattningar. Det här tycker jag är en ganska bra bild av problemen, svårigheterna med att få någon slags säker kunskap om det förflutna. Vi kan tänka oss liksom det förflutna, allt som har hänt förut. Det är lite som elefanten. Och de här blinda, det är förstås alla vi som försöker få någon slags kunskap om det förflutna, som försöker greppa tag i någonting. Vad kan vi egentligen få tag på? Och precis som att som att de här blinda bara får tag på någon del av elefanten, så är det ofta så att när vi ska försöka greppa det förflutna så får vi bara tag på vissa delar av det. Och det skapar en osäkerhet. Vi kanske faktiskt bara kan veta vissa saker om det förflutna. Andra saker kommer att förbli osäkra, för vi har inte några källor till det. Och just när vi är inne då på själva källbegreppet i historia, så kan det är bra att vara medveten om att det skiljer sig lite från vad man kanske normalt stöter på. Jag gör den här indelningen som är typisk i historia, att skilja på litteratur respektive källor. Där litteratur, det är olika typer av bearbetningar som bygger på historiska källor. Till exempel boken om Sveriges historia som vi ser här. Det är en form av litteratur. Det är inte, i alla fall flesta avseenden, en historisk källa. Utan ett exempel på en historisk källa, det ser vi här till höger i bilden. Där är det ett gammalt brev. Och det är det här som skulle kunna vara en historisk källa. Det är alltså själva grunderna för de framställningar som finns i litteraturen. Så när vi stöter på till exempel en lärobok, eller för den delen den här presentationen, så är det i sig inte en historisk källa. Så här kan man uttrycka det, att boken Sveriges historia som vi ser här, det är inte en källa till Sveriges historia, utan i litteratur om Sveriges historia. Däremot så finns det en möjlighet att använda den här boken Sveriges historia som en historisk källa. Nämligen som en källa till hur Sveriges historia skrivits på 2000-talet. Boken är utgiven på 2000-talet. Och det skulle kunna vara den historiska fråga vi är intresserade av. Hur skrev man Sveriges historia på 2000-talet? Då
är den här boken en källa. Däremot är den inte i sig en historisk källa till vikingatiden som den delvis handlar om. Däremot är runstenen på omslaget, det är en historisk källa till vikingatiden. Och det här kan ibland vara lite knepigt just att hålla isär, därför att till vardags så pratar vi ofta om litteratur vi läser, en lärobok eller en fackbok eller något sådant som en källa. Absolut, till vardags är det det. Men när vi pratar om historiska källor, då behöver att säga, en historisk källa, den behöver liksom vara, den behöver vara en rest av den historiska processen den handlar om i något avseende. Och går vi in närmare och tittar på källor till det förflutna, historiska källor, så brukar man skilja på två huvudtyper. De här går ihop lite grann, så man ska inte göra allt för mycket av den här åtskillnaden, men den är ändå bra att känna till. Man brukar prata om kvarlevor. Det är alltså direkt rester av en direkt historisk process. Här är några olika exempel på kvarlevor, till exempel rester av döda människor och djur för den delen. Byggnader är ju rester av historiska processer. Människor har byggt saker och ting som blir kvar i flera fall och därmed är ett slags direkt resultat. I nutiden vi kan också lägga märke till sånt som skräp, avfall, som den här tillplattade Coca-Cola-burken. Det skulle kunna vara en historisk källa för framtida historiker som vill undersöka vår tid kanske. Det här brevet är också i ett avseende en rest av en historisk process. Någon har skrivit ett brev och det är på så sätt en kvarleva. Sen finns också berättelser, det vill säga att människor har varit med om saker i det förflutna och kan berätta om det. Och det mest direkta här är väl kanske just det här med människor kan berätta muntligt. Så kan man lyssna på dem, man kanske kan spela in det. Och så. Men naturligtvis så har människor också skrivit ner berättelser om det förflutna. Och i det här avseendet så kan man säga att det här brevet, som ju å ena sidan är en kvarleva, det kan också vara en berättelse om det som står i brevet berättar om vad, ja, någonting som har hänt eller så. Det beror på innehållet i brevet då. Och på så sätt så kan de här ibland gå ihop. Vissa källor kan vara både kvarlevor och berättelser. Det som historiker oftast sysslar med är just berättelser. Man kan ju lägga märke till det, de här typiska kvarlevorna, byggnader och rester av döda människor och sånt. Den vetenskap som framförallt sysslar med att tolka det är ju arkeologi. Men i modern historieskrivning så går det här ihop. Man använder både arkeologisk och historisk forskning för att försöka få en så säker bild som möjligt av det förflutna. Av den här lilla genomgången om vad historiska källor är så kan man ana två grundläggande problem som kanske har stött på tidigare, men jag nämner dem i alla fall. Det ena är det här med, har vi rester, har vi spår av allt som har hänt i det förflutna? Och svaret på det är nej, det har vi inte. Allt som har hänt har inte lämnat spår som finns kvar idag. Och det är därför jag har den här bilden med de här fotspåren i sanden. Det är ju på sätt och vis en historisk källa. Någon har gått i sanden här vid stranden och lämnat spår. Problemet med det där spåret är ju att det kommer ju troligen inte att finnas kvar så länge. Kanske kommer andra att gå där och trampa sönder det här spåret så att just det försvinner.
Eller så kommer vattnet slå in över och ta bort de här spåren. Så att när tillräckligt lång tid har gått så kommer vi inte se de här spåren på stranden längre. Och då kommer vi inte veta om någon faktiskt har gått där. Det vi kanske kan anta, det är rimligt att tänka sig att någon har gått där. Men vi vet det inte, för vi har inte spåren av det. Och det här är naturligtvis ett väldigt stort problem när vi ska få kunskap om historia. Att väldigt många saker har gjorts som inte lämnat några spår som blivit kvar till idag. Och för den delen så kan också spår ha förstörts i krig och katastrofer och sånt. Som har helt enkelt förstört en massa spår. Men även med det här som vi har kvar så måste vi på något sätt tolka de här källorna som finns kvar för att de ska kunna ge oss kunskap om det förflutna. Vad betyder det egentligen att någon har gått på den här stranden? Har det haft något visst syfte eller så? Där behöver vi gå in och tolka och försöka sätta det här spåret i ett sammanhang. Den bild jag använt här, det är den berömda bilden på ankharen. Just då en bild som har tagits fram för att visa den här dubbelheten i tolkning. Bilden kan, beroende på vad man tar fasta på, tolkas på olika sätt. Den kan förstås som en anka. Då blir de här grejerna som sticker ut till vänster, det blir ankans näbb. Men den kan också tolkas som en hare. Och då blir de här utstickande grejerna, det blir harens öron. Och det där är en vanlig illustration för att visa det här med, ja, vilken är egentligen rätt tolkning här? Ja, båda och ingen, det beror ju på vad man tar fasta på. Och så. Någonting som är till för att hjälpa oss att tolka de källor vi faktiskt har och försöka avgöra vad vi kan säga om det förflutna med dem. Det är det man brukar kalla för historisk källkritik. Vi har här ett citat av en svensk historieprofessor, Rolf Torstendahl, som beskriver källkritik på det här sättet. Att källkritiken är de kritiska test historikern använder för att avgöra om historiska påståenden är vetenskapligt användbara för ett bestämt syfte eller ej. Ja, väldigt krångligt formulerat kanske. Men alltså, vi kan göra påståenden, historiska påståenden om hur det var i det förflutna. Och håller de, är de användbara på något sätt? Ja, då behöver vi göra tester. Och det är där källkritiken kommer in, kritiska tester. Men sen tycker jag också att det är bra att lägga märke till att Torstendahl här pratar om för ett bestämt syfte eller ej. För det här är en viktig grej i historia, att en källas användbarhet beror på syftet. Alltså, vad är det vi vill ha reda på något om? Det här betyder att man kan ha som en grundregel i historien att det finns inga källor som är bra eller dåliga i sig. En källa är helt enkelt inte bra eller dålig. Den är däremot bra eller dålig i relation till något, nämligen i relation till användbarhet för att besvara olika frågor. En viss källa kanske är jättebra för att besvara en viss typ av historisk fråga. Men samma källa kan vara helt värdelös för att besvara en annan historisk fråga. Det här att tanken att en källa i sig inte är bra eller dålig, utan bra eller dålig i förhållande till vad vi är intresserade av. Det brukar kallas för funktionell källkritik. Nu har jag nämnt det begreppet, så det kommer vi återkomma till, för i en annan presentation så kommer jag gå igenom grunderna i historisk källkritik. Men det återkommer vi till
i en annan presentation. Tack för att du har lyssnat.